Veckans sparpodd handlar om amerikanska marknaden. Vi ska leta småbolag. Jag har med mig Jessica Eskilsson Franke och Linn Hansson från Didner och Jerge. De förvaltar en amerikansk småbolagsfond och vi pratar ägarledda bolag. Vad är deras strategi? Vad är det de letar efter? Och dessutom bjuder de på en del spännande case. Lyssna hela vägen så får du höra. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna gång säger jag välkomna Jessica Linn från Didner och Tack så mycket. Välkomna. Tack. Jag har övat det där efternamnet i fondbolaget Didner och Gerge. Det finns en instinkt i mig som vill säga Gerge. Men jag tror att jag fick till det. Det fick du. Man får säga vad man vill. Är det så? Ja, men vad skönt. Jättekul att ha er här. Vi ska snacka amerikanska bolag. För Ni förvaltar US Small and Micro Cap. Så ni sitter ju dagarna i ända med näsan i den amerikanska börsen och försöker snappa upp intressanta tillväxtbolag. Och USA är ju, en, den, är ju den största eh, finansiella marknaden. Det är den största börsen. Det finns jättemånga bolag. Och eh, Det är därför det ska vara lite kul att snacka mer, er se om vi kan hitta lite spännande case. Yes. Vad tror vi om det? Det låter bra. Ja, <laughs> härligt. Ska vi inte bara börja lite så här... Bakgrund är alltid lite kul för lyssnarna. Jessica... Du har väl varit ett tag på Diner ja, Järge? Jag har jobbat hos Diner Järge nu i sex år. Mm. Innan det så jobbade jag på Handelsbanken i 16 år. Oh. <laughs> så jag började med att jobba med avkastnings och riskanalys på kapitalförvaltningen. Och Sen jag tror det blev 11 år ungefär på, med aktiva aktieförvaltningen på fonderna. Började med... Lite större amerikanska bolag, men sen på slutet så förvaltade jag en amerikansk småbolagsfond. Ja, det har varit eh, amerikanska bolag? nästan hela vägen? Ja. I stort sett hela tiden. Lite globalt också, men mest fokus på USA. Ah. Vi, ska, vi ska hugga lite i det där sen. Men Linn, hur länge har du varit på din EG? Jag har varit eh, på din EG i två och ett halvt år. Mm. Så Jag har en lite mer brokigare bakgrund än vad Jessica. Har. Jag började på säljsidan som verkstadsanalytiker. Och sen var jag några år på köpsidan på en hedgefond kan man säga som analytiker på konsument och byggbolag. och Sen kom jag till Handelsbanken 2013 och förvaltade då japanska aktier och globala. Okej. Okay. Så inte bara nischat i USA, utan lite mer bredare. Mm. Var det svenska verkstadsbolag? Eller var det liksom... Ja, det var det. precis små verkstadsbolag. Mm. Ah, spännande. Mm. Men jag måste ändå eh, säga: ni förvaltar ju en amerikansk fond härifrån Sverige. Eh, hur, hur funkar det? Har det inte varit smidigare att sitta i USA? Eller vad säger du, Linn? Funkar det? Nej, men vi tycker att det funkar väldigt bra. Alltså, den amerikanska marknaden är, väldigt, den är ska säga, väldigt enkel. Det finns väldigt mycket information att få tag på. Vi har väldigt lätt att få tag på företagsledningarna i de bolag som vi investerar i, så att vi kan prata med dem. och så vidare. Så att på ett sätt kan det vara ganska skönt att, att vara något, lite avstånd från marknaden där man är. Så att, särskilt då i och med att vi är långsiktiga investerare. Så att Man, man slipper allt brus och kan liksom få tag på den informationen som, som man vill. Ah, okay. Det är jättebra informationsgivning. Alltså det är bra årsrapporter, bra kvartalsrapporter. De flesta kvartalsrapporterna är det också konferenssamtal som antingen går att lyssna på eller läsa i efterhand. Och, alltså det finns inga språkliga hinder. heller. Nej, det är sant. Så att jag tycker inte avståndet känns så, känns så långt bort. Faktiskt. Verkligen inte. Nej. Nej, och, och precis som ni säger, man får det här perspektivet. Ja. Ja, det är lätt att bli upptagen i vartenda litet brus. Vartenda litet ja. nyhetsflöde. Mm. Men, men att få tag i företagsledningar, det, det funkar? alltså. Det, funkar, här, det funkar jättebra. Det. Ja. Mm. Så det är alltid vd eller finanschef som vi pratar med eller besöker vår plats. Eller som de senaste åren haft av Teams möten med. Och vissa bolag kommer till Sverige också. Aha, okay. mm. Hur väl koll har de på Sverige? Greppar de att Sverige ligger? Ja, de är... nej, nej, det gör de inte. Det är, det är liksom, de har relativt bra koll? Ja, ja. De läser på ja. om inte annat. innan vi ska träffa dem, ja, Vissa bolag som vi investerar i det är ju globala bolag. Alla är ju inte bara USA-fokuserade, så det är klart att de har koll på Sverige. Ja, ja. Mm. Nej, men, eh... Och För er då så det är det väl ganska viktigt att det är liksom starka ägare? tydliga tydlig ägarposition liksom i bolag. Berätta lite Varför liksom letar ni starka ägarbolag? Eller ägardrivna bolag? Um, men Vi är, som vi sa, långsiktiga ja. ägare. Och Då vill vi ju även att... De som eh, leder bolagen som vi investerar i också tittar på det på ett långsiktigt. sätt. Att, att man gör vad som är bäst för bolaget för att det ska finnas kvar. framöver. Och, eh, många gånger tycker vi att vi hittar den typ av bolag i eh, ägarledda eller eh, grundarägda ja. eh, bolag. Eh, så Det är egentligen så vi har hamnat i den typen av bolag. Det behöver inte vara så, men oftast. är det så. De bolagen har ofta ganska stark företagskultur. också, något som vi tycker är viktigt. något De driver bolagen med en stark entreprenörsanda. Ja. Och jag gillar ju det också. Det är ju skin in the game. Det gör ju att den här vdn eller cfon eller bara i allmänhet i ledningen har sitt egna kapital där. Ja. De gör ett bra jobb för lönen, mm. men också för att öka sitt egna... Mm. Eget kapital. Mm. Mm. Vad, vad har, har ni någon liksom så här tumregel? Alltså Vdn ska äga 20 eller? Nej, vi har ingen sån tumregel. Det har vi inte. Men, men vad, är, vad är för lite ägande för er? då? Alltså, vi har ju bolag. Det måste inte vara grundar eller ägarlätt. Men vi föredrar den typen ja. av bolag. Så vi, vi har ingen sån regel, men Nej. vi tycker det är kul att hitta den typen av bolag. Men kan det inte också ibland finnas en risk i att en person sitter på väldigt mycket inflytande och att det bär eller brister med den? Har, det varit liksom, har ni tackat nej för att ni upplevt att här är det lite för så här, en person styr allt? Nej, det har vi nog inte gjort. Och vi, innan vi investerar i ett bolag i och med att vi håller dem väldigt länge, eh, investerar i dem väldigt länge, eh, så om, om vi inte tycker att, att ledningen verkar eh, tänka och tycka ungefär som vi då investerar vi inte från början. Så det, det är, jag kan inte komma på något exempel där vi tyckt att ledningen har betett sig på, på ett osunt sätt och därför sålt eh, på det sättet. Är det, det är en del av analysen till att börja med. Att det ja. finns i ja. grund och botten rätt kultur, rätt lönsamhet, rätt... Liksom... Förutsättningar. Sen medel utan starka ägare. Och, ja. men o, o, om någon ledningen säljer, hur, ni, hur reagerar ni då, alltså, ur ett sådant perspektiv? När det börjar säljas en del, är det ett varningstecken? Eller kan det vara liksom överkomligt? Jo men det är väl klart att det är ett, ett varningstecken om, om ledningen skulle sälja ut allt, till exempel. Ja. Ehm, och det... Är, det sker väl i och för sig... Vi får nyheter hela tiden om att, att folk i bolaget köper eller säljer, och så vidare. <hör> och Det är väl naturligt att man kan få göra det men om det skulle vara så att de säljer jättemycket, då är det ju definitivt en varningsflagga. Än så länge har vi inte haft något sånt bolag som vi har investerat i. som har gjort Det, Utan, och det är också det, i och med att, i och med att om de är grundarägda till exempel om grundaren fortfarande är kvar eh, och verkar vilja vara det utifrån när man har pratat med den personen. Så, eh, då är de nog oftast kvar en längre tid eh, och jobbar för att bolaget ska, ska bli bra och bättre. Ja. och så vidare. Ja. Ja, men, och, och det kan ju finnas liksom, privatekonomiska skäl att sälja delar av det. Men det är ju så här, Man får vara, vara lite vaksam om det blir storförsäljningar. Men, men det är klart, att är när de köper, för då vet man att nu, då ser de ju att det här ska uppåt. Och att det finns en historik. Det finns fortfarande en långsiktig plan. Ja. Och Det får ni väl känna efter lite när man pratar med dem. Hur vidare de Precis, tänker. Ja. Och sen När vi investerar på ett då gör vi det långsiktigt, ja. Och så är en investeringshorisont som är fem år eller mer. Ja. Hur väl, man, hur, hur väl håller ni den? Alltså jag, jag är själv långsiktig investerare, tänker jag mig. Och jag äger aktier över en lång tid och har en del aktier i aktier över fem år. Mm. Men ibland så får man... ju bara men så här, men Nu kanske finns det finns mer spännande. Suger på att byta mm. ut. Mm. Funkar det? Eller är ni, är ni liksom långsiktiga, och det måste vara långsiktigt alltid? Eller kan man, kan man förändra sig över tiden? Nej. Självklart så så varje år så byter vi ja. ut bolag. Alltså... Det kan vara bolag som har gått väldigt bra, kanske fått för hög värdering. Eller att den ursprungliga analysen kanske inte blev så som man har tänkt sig. All, allting blir ju inte liksom rätt. Eller att man, precis som du var inne på, hittar en intressantare investering. Vi har ju en väldigt koncentrerad fond. Det är 30 innehav i dagsläget. Så att ja. Vi vill ju inte att det ska bli för många bolag i fonden heller. Nej, det är klart. Då måste man ju väga varje enskilt innehav mot ytterligare ja. liksom, ja. intressanta bolag. Alla fondens innehav har ju en så pass stor vikt att de påverkar fondens avkastning. Ja. Och är det, är det relativt likviktat? Det blir liksom då typ 3-4 i varje? Relativt så är det, ja. Några kanske har lite lägre vikt och några lite högre. Just det. Mm. Ni fick, hur, hur gör ni analysen av amerikanska bolag? Var börjar ni? till exempel? Alltså det finns ju, mig vetligen, typ så 10 000 bolag. Alla är inte small microcap. Nej, och alla de bolagen är inte heller lönsamma. Vi investerar Nej, det. Ju bara i lönsamma mm. bolag. Så att, ja, vi kanske gör på lite olika sätt. men det enklaste är det väl bara att kolla. enklaste Vi har ju några, några kriterier, kvantitativa kriterier som ja. vi tycker ska vara uppfyllda innan vi väljer att investera i ett bolag. Och Sen vill vi förstå bolaget som vi investerar i, så att vi tittar på de branscher där vi känner att vi faktiskt kan förstå vad de håller på med. Mm. Men såklart, som Jessica sa, de måste vara lönsamma. Vi vill att de ska vara eh, välskötta bolag. Ja. Starka kassaflöden, eh, okej okay skuldsättning. Ja. Vad är lönsamhet för er? Alltså Är det positiv vinstmarginal, punkt? Vad händer om det enskilt kvartal? Trillar under. Jo men det får den ju såklart göra. Ja. Men vi tittar ju på när vi tittar på ett nytt bolag så, så vill vi att de ska gå med lönsamhet och ha gjort det ett tag eller att, att, att det är säkert att de ska göra det och så vidare. Ja. Folk, eh, bolag som, som inte än har visat på vinst och det är mycket som man måste väga in i vad man ska tro om saker och ting. Ja. Det, det finns ju, jag, jag vet att jag själv bara för ett tag sedan studerade svenska bolag vars aktier hade gått bäst, alltså om man bara ska kolla på svenska börsen, de aktierna som hade stigit mest senaste 15 åren. Och vad var gemensamma nämnare? Och det var rätt intressant att det var delvis olika branscher. Alltså, det kan finnas vinnare överallt. Det finns inte bara en bransch som är det, utan det är än en gång diversifiering funkar. Men det som också var en gemensam nämnare var att alla var lönsamma, alltså för 15 år sedan. Det här är 2007. Ja. Mm. Tjänade pengar då. Mm tjänar ju betydligt mycket mer pengar idag yeah. och det har vi liksom mm. Där är tillväxtresan. Mm. Så Att bara direkt sålla bort olönsamma mm. det tror jag att man tror jag har ganska mycket att vinna på som investerare. Mm. Sen kommer någon säga då, men det är ju lite ju tråkigt. För så här, det är ju Bolag som går till börsen för att de vill ha kapital och kunna sen bli nästa vinnare. Men ja, Man får vara selektiv. Mm. Jag, jag ger hellre mina pengar till aktier som kan ge pengar tillbaka en som bara konstant vill ha liksom, mina pengar i nyemissioner. Ja. Mm. Men det är, det är en smaksak. Och det är min smaksak. Jag mm. tänker att ni tänker lite samma. Ja. Ja. Var, mer på hur ni liksom hittar bolag. Ja. Hur analyserar ni? Och så jo, där? Alltså det, där, det där första som vi gör, alltså bara titta, ja. välskötta bolag och lönsamhet... Det, det går ju ganska fort, det är ganska enkelt. Ja. Sen är det ju precis det som Linn var inne på. Alltså vad, vad gör bolaget? Vad är? Det, brukar prata om bolagets story, alltså Vad är det som ska driva bolaget framåt? så vill vi att de ska ha stark marknadsposition. Ja. De flesta bolagen är marknadsledare inom sitt område. Mm. Um. Ja, men den underliggande marknaden... Så antingen stark marknadsposition vill vi gärna att den har. Det kan ju vara också att man ser att försäljningen... Alltså den underliggande marknadstillväxten är strukturell till följd av att de befinner sig ja, i en strukturell marknad. Men det kan också vara att, man, att de finns i en nisch där de har en väldigt, väldigt stark marknadsposition och konkurrensfördel. Mm. Men så som vi hittar bolag... Det kan ju vara allt ifrån att man läser om ett bolag i en vanlig dagstidning till att hitta bolag som är kanske konkurrenter till något bolag. man har hört talas om. Mm. Vi pratar ju med våra kollegor, vi är på konferenser. allting. Det behöver egentligen inte vara... Så svårt, i och med att vi vill hitta bolag som, som vi förstår. och Allting är ju egentligen en del av, av allt. så Man ja. behöver inte sitta i någon databas alltid och leta fram även om vi såklart screenar fram bolag också. Ja. Men många gånger hittar vi det på annat sätt. Ja. Jag tror att ni är inne på något väldigt viktigt. att det blir Lätt för en del investerare att fastna i siffrorna. Mm. Alltså att Man ska studera varenda årsredovisning och kvartalsrapport och liksom ner i detalj hitta olika marginalnivåer. Och det är inte i sig fel, men jag tror att en analys har fler sidor än bara siffror, utan mm. att förstå en story. Mm. Att tänka sig så här, men vad skulle det här bolaget kunna göra och vad skulle kunna hända med det då. Mm. Alltså bara så här, Sätt ett par punkter. Det här är... Eh, Liksom tillväxtstoryn för det här bolaget. Mm. Mm. Gör det... Alltså, leta efter bolag ni förstår. Finns det en sektor eller bransch eller någonting sånt som ni har nischat in er på, eller är portföljen ganska på? Nej, den är ganska bred. Ja. Ja. Och, kan ni hinta lite om vilka branscher branschsektorer sektorer som finns? Men, I princip alla. Ja, ja. Vi har i i princip i alla sektorer. Så vi har bolag inom hälsovårdssektorn Verkstaden. Finans, verkstad, service. Ja. Och sen, vissa bolag de är så nischade så det kanske är svårt att bara trycka in dem i en av de här traditionella sektorerna. Ja. Men vi vill att det ska vara en rolig story, att, att verksamheten ja, men, ska vara intressant. Ja. Ja. Så. Och kunna växa framöver. Ja. Så en, liksom, marknaden växer, bolaget växer med. Så ja. Kakan blir större, och de har redan en stor bit som bara växer och de växer med den kakan. Liksom. Det är mm. Ska vi snacka lite om bolagen? För man blir lite nyfiken ja. när ni pratar om att det, liksom, mm. ni förstår och det ska finnas en story. Kring. Ja. Mm. Har ni nåt case ni skulle kunna dela? Vi kanske kan börja med Kinsale. Kinsale. Ja. Vi börjar med försäkringsbolaget. Så ja. har vi det, avklarat. det låter kanske inte så roligt, men det är, väldigt, det är en väldigt kul story. Jaha! Ja, ja, Försäkringar är inte det roligaste. Nu. Nej, men nu är det här specialförsäkringar. Så det är lite nischat bara där. Ja, så de, eh, KinSale försäkrar kan man säga, unika risker och eh, sånt som kanske vanliga försäkringsbolag inte vågar sig på, ska jag inte säga men som inte har, de har inte tid att gå ut så mycket på riskkurvan. Så det är sak och olycksfallsförsäkringar men kanske i branscher som har lite högre eh, förluster eller att det är ett nystartat bolag, eller som sagt att, att man måste göra någon det är fel att säga handpåläggning, men det är lättare att förstå liksom, när det är en unik eh, affärsrisk som, som man vill försäkra. Mm. Och att Kinseil ens går, går ut där på riskkurvan eh, det är att man har en egenutvecklad mjukvara som ligger i centrum av bolaget. Mm. Så eh, bolagets grundare, eh, bolagets grundare eh, Michael Cowie, då heter han, han är fortfarande vd och ägare i bolaget. Och han säger att mjukvaran är liksom det fokus i bolaget. 25 av de anställda jobbar med det. Mm. Och det här gör att man kan vara mycket mer effektiv, man tar ner kostnaderna. Man kan analysera risken på ett helt annat sätt än vad traditionella försäkringsbolag. kan göra eh, vilket gör att man kan hålla bättre eh, servicenivåer. Man vågar sätta pris på respektive eh, försäkringar. Då kan prissätta dem mer individuellt. Precis. och till sakens natur, I och med att det är speciella och unika risker så finns det, du kan inte googla dig fram om det här priset är rimligt för den här försäkringen. utan De kan i princip sätta det priset som, som ja. de själva tycker är, är skäligt. för den här försäkringen. Ha. Där, ser jag, där ser jag tydliga konkurrensfördelar. Mm. Ja. och Det bästa egentligen är att... Eh, man på det här sättet också kan hålla nere sina kostnader. Så dels kostnaden för Kinseil internt då för att driva verksamheten. Men det som är ännu viktigare är att man inte har särskilt höga förluster. Och det kan man ju tänka sig att Om ett bolag vågar ta på sig de här riskerna med att försäkra mer riskfyllda sektorer eller bolag så borde väl sannolikt då kostnaderna gå upp för dem. Men så är det inte, utan de har faktiskt branschlägsta totalkostnad. Så I försäkringsbranschen så pratar man om totalkostnad framför allt. Så det är alltså kostnader och förluster på de här de försäkringarna som man säljer. Och om man har en to totalkostnad över 100 så går man med förlust. Och De flesta försäkringsbolag bolag ligger ganska nära, De ligger någonstans runt 90–95 mm. Medan Kinsale ligger i det lägre spannet, någonstans runt 70–75 Och Där har man då att tacka för att man känner att man... Att Ja, tekniken och it-systemet som man har är så pass snabbfotat. Liksom. Och, eh, visst, nu vet jag inte om liksom, amerikanska försäkringsbranschen så mycket men man, an, har man en egen säljkår eller har man också det outsourcat? Det... Eh, både och. Så att man och... man, man outsourcar... Man, man har ju försäkringsmäklare, eh, agenter, agenter ja. också. Däremot så... Kinzale har sagt att de... De ska räkna på försäkringarna. Det är de som sätter priset. Det är ingen annan som får göra det, utan det är liksom, de, håller sin de vill ha kontroll nära. på vad de försäkrar. Mm. Mm. Och Det är också en av anledningarna till att man inte svävar iväg där heller med förluster. och så vidare. Ja, ah, just det. Mm. Så det det ni ser framför er det är ju dels då en konkurrensfördel i mjukvaran. i liksom Det mm. egenutvecklade systemet. Mm. Det är deras absolut största konkurrensfördel. Mm. Grundaren har jobbat... Bolaget grundades 2009, mm. men han har varit och även ja, resten av ledningen varit i försäkringsbranschen länge. Ja. så De såg att det här saknades på marknaden. så Det var ju därför han grundade bolaget. för Många av försäkringsbolagen sitter ju med ganska gamla it-system ja. och kan ja. då inte vara lika snabbfotade. Har ju, det visste jag inte att det var så pass nytt då 2009. Det har haft en otrolig tillväxtresa ja, fram tills dess. har haft väldigt bra tillväxt. Ja. Mm. Och det, jag bara kollade lite snabbt på bolaget och det är ju så här 20% vinstmarginal. Mm. Så det är ju i sig bara otroligt lönsamt mm. och en hög tillväxt. tillväxt. Mm. Och att man har den här nischen, att du kan försäkra dig lite allt möjligt. Mm. Jag, jag bara såg att det var liksom av så här fastigheter som var en av target group var liksom cannabisproducenter. Den kan jag tänka bara direkt att där är det, det här är förmodligen en ganska liten del av deras affärsområde. Men, mm. men det kanske få andra som vågar ta i det där. eller ens vet hur man ska räkna på det där. Och så har de ändå en lösning för det. och kan ju ta ett pris därefter. Mm. Man såg även det i när corona, coronakrisen, då, mm. våren 2020. Då kunde man ju tänka sig att det kunde bli ganska mycket förluster. Men Kinsey klarade det väldigt väl. Dels för att man har gjort hemläxan på vad man vill försäkra. Så att de hade inte så mycket bolag som, som gick i putten ja. under den tiden. Och Man var också väldigt snabb på att se när folk försökte lura en Aha, och ta fördel, dra fördel av, av situationen. Så att, eh, De redde ut den stormen, peppa peppar, peppar eh, väldigt väl då. och kom tillbaka också, ja, eller haft tillväxt under hela tiden. Ja. Det är ju by sig ett styrketecken, att klara av en kris. Mm. Mm. För det är då försäkringsbolagen har det som jobbigast. Mm. Men, men, och Det är liksom en mix av både personförsäkring, sak, liksom försäkringar företag... Det är främst företag. Det är främst, främst, till, företag. främst till mindre företag. Ah. Ah, okay. mm. ja. och det är, man, man glömmer ju det som svenska investerare. att Den amerikanska marknaden är ju enorm. Mm. 50 delstater. Mm. Och jag tror att man är verksam över alla. Liksom, mm. så att... mm. Och man är väldigt liten. fortfarande. Ja. Det här är ju en väldigt liten del av marknaden. Växande, visserligen liksom. men eh, det finns mycket stor... alltså lång resa kvar på att växa. Ja. Mm. Men på tal om liten, också bara notera det. börsvärdet är ju 5 miljarder mm. dollar. Mm. Mm. Så Det är 50 miljarder kronor. Mm. Det där är ju ett large cap-bolag i Sverige. Uh, det, nu är ju små och mm. micro cap ja, kanske ja. annat i USA. Men ja. Hur resonerar ni där? När Det är för stort? Eller det, det är ju inte stort i amerikanska mått så, så Vi har ju en begränsning enligt ja. fondbestämmelserna. Då. Kort så är det att 80 av, av fondens investeringar ska vara i bolag vars marknadsvärde är max 1 av Stockholmsbörsens marknadsvärde. Ah, okay. ja. Så Det är väl i dagsläget ungefär 100 miljarder. Ja. Men om man tittar på portföljen, fonden så som den ser ut idag. så det är det stor spridning. Det minsta bolaget är drygt 300 miljoner amerikanska dollar ja. i marknadsvärde var och det största är drygt 8 miljarder ja. amerikanska dollar i marknadsvärde. Ja. Så att, ja. man, man får, man får jag tror att som investerare... De svenska små och mikrobolagen mm. de är ja. alltså, de är ju ja. verkligen jättesmå ja. Det finns ju börsnoterade bolag på... Ja, till och med några miljoner mm. i börsvärde, svenska mm. kronor. Mm. Då är det, ju, det är en väldigt mm. liten verksamhet. i mm. mm. det, det är en lite annan kultur. Men, uh, ja, och sen är det ju också... De har blivit stora för att det går bra. Ja, Så, exakt. <laughs> det är, men det finns ändå en bestämmelse. att där får man, Då börjar ni vikta ner i den här typen av bolag. Alltså, även om det har varit en fantastisk resa dit. och det är fortsatt lönsamt. Eller hur? Vi har till och med sålt bolag som vi tycker har blivit för stora. Ja. ja. Och så när bolagen blir större, så blir det också svårare för dem oftast att växa. också. Så. Just det, just det. Och Oftast så har värderingen då också vad vi tycker blivit alldeles för hög. Ja. Men ett Kinzail, där har vi ju... Eh, det låter som att det är dels ägarligt, stark ägare, eh, Vdn är grundare och äger mycket aktier. Ja. Eh, det finns en liksom bra kultur där av att ha incitament. Mm. Det är en nisch. Mm. Det, är också, det låter som att det är också lite av en... Som investerare det är det nice hittar att hitta de här nischerna där det inte finns lika mycket konkurrens och det finns någon form av tydlig vallgrav som gör att de här särskiljer sig. Mm, mm. Eh, nu vet jag inte om de är marknadsledande på specialförsäkringar, men det är en så pass nisch. Väldigt spännande. Mm. Ett annat bolag som var ganska tidiga med hållbarhetstrenden. Mm. Ska vi inte snacka lite om Winmark? Jo, det gör jag. Det är också ett spännande bolag. Ja, det är spännande. Ja, verkligen. Så Winmark är... Eh, de äger fem etablerade varumärken inom second hand. Ja. Så allt ifrån eh, kläder, sportartiklar, leksaker och så vidare. Eh, second hand som koncept har ju till skillnad från vanlig detaljhandel, har vuxit under lång tid och spås ju bli jättestort nu de kommande åren. Att marknaden ska dubblas innan de kommande fem åren. Ja. Och Winmark har gjort det här, i, ja, så som bolaget ser ut idag i eh, över 30 år. Ja. Mm. Eh, men det som man ska komma ihåg också... i Winmarks Fall, det är att ja, det har blivit mer populärt att, att köpa kläder som redan finns, då begagnade kläder. Det är mer hållbart. Men i Winmarks fall handlar det också väldigt mycket om att folk faktiskt inte har råd att handla någon annanstans. Mm. så att, eh, Man kan väl säga att det är ganska, det är ganska låga priser rent generellt på, på, i, i Winmarks butiker. Men är det lönsamt då? Ja. ja. Det är det. Det är, och det är som, det, det, Winmark är en franchisegivare. Så att de eh, hjälper egentligen då bara eh, personer som vill starta en butik. De får bara starta en butik där Winmark bestämmer att det, att det ska vara. Och Att man vill göra det med Winmark det är ju då att de här eh, fem etablerade varumärken är ju eh, kända, om man säger, inom den här branschen och eh, ledande många gånger. Så att Winmark hjälper de här med eh, kassasystem eh, vilken typ av produkter man ska köpa in, vilka pris man ska sätta var någonstans i butiken det ska vara, marknadsföring och så vidare. Eh, och ja, som en franchisegivare har du ju eh, jättebra marginaler. Ja. Ja, det... Sen liksom står den lokala entreprenören för all operativ verksamhet. Äger, ja. liksom får äga personalfrågan och allt sånt, och det bara slussas upp delar av vinsten till yep. moderbolaget. Yep. Ja, de betalar ju en del av försäljningen till ja. mm. till Och det är ju en väldigt franchise finns ju överallt i mm. många olika branscher och många olika marknader, men det känns väldigt amerikanskt och det mm. finns många mm. amerikanska så här, otroliga framgångssagor mm. som är just franchise. Som mm. McDonalds mm. tänker man ju yeah. spontant på. Ja. Liksom. Mm. Mm. Uh, man greppar ju hur smart det där är att centralisera liksom mycket av det som kan centraliseras. Liksom varumärken, och marknadsföringar och, mm. och så här insikter om kundbeteenden. Mm. Men sen låta den operativa driften skötas av mm. lokala entreprenörer. Mm. Och jag, jag bara kollar också, De har ju vinstmarginal på 50 mm. Så det är ju otroligt kostnadsmedvetet. Mm. Otroligt liksom. otroligt Mm. Snyggt. Jag kan tänka mig att inköpspriserna för de är ju väldigt låga. om de är i många fall till och med kanske. Ja, ja. Man, man får de här second hand-grejerna och sen säljer man dem billigt. Mm. Men i och med att inköpspriserna är väldigt låga, så mm. ja, exakt. finns det en god vinst. Ja. Och, och det är inte bara kläder. Alltså det, var ju, det är väl lite allt möjligt, musikartiklar och lite ja, sånt. Sport, sport, sport. Ja. Sport, sportartiklarna var det de ja. startade med 1988. Och även barnkläder, såklart. Barnleksaker och så vidare. Ja. Men eh, jag kan tänka mig att det här är butiker, fysiska liksom, butiker. Ja. Hur har covid påverkat? Eh... De Tre av koncepten finns på nätet också. Alltså ah, okay. har onlineförsäljning. Ja. Ja. Men, men, men eh, det är såklart. Hela, hela den amerikanska marknaden stängdes ju ner. Så att eh, Winmark, såklart, hade ju eh, en... Eh, Fallande så Försäljningen gick ner eh, 2020. Ja. Men sen kom de tillbaka väldigt snabbt eh, när butikerna sen kunde öppna upp igen. Och det kan också förklaras med att när folk kanske får lite svårare, man har kanske förlorat sitt jobb och så vidare. Och då, då är det till Winmarks butiker. Du går när du behöver kläder. och så vidare. Ja. Faktum är att Winmark under finanskrisen 08.09 och den tiden så hade de eh, försäljningen. Ökade just på grund av att, att det kanske finns ett större behov av att, att hitta den typen av kläder. Ja, väldigt billiga. Liksom. Mm, mm. Det kommer alltid finnas ett, ett liksom behov av det. Mm. Frågan är hur inflation, liksom, högre inflation slår mot den här typen. Nu, alltså, de, inköp är väldigt billigt, alltså, i princip gratis, antar jag. De ja, det, är, det är ju personer ja. som, som kommer och lämnar in kläder. Och, uh, Winmark berättar ju då, eller har ju en, en lista för liksom, hur mycket du ska köpa de här kläderna för och hur mycket du kan ta, och betalt, ta betalt för sen också. Så att, uh, och också vad man tar in. Vad som, är inne, alltså, vad som är inne, vad man ska ta in på våren, vad man ska sälja på sommaren. och så vidare. Ah, Okej. Okay. Ah. Alltså, vanlig retailbransch, bransch som producerar egna kollektioner... och så vidare. Mm. Nu ser ju de bomullspriserna stiga, mm. transportpriserna de producerar i Asien och fraktar mm. över hela världen. Mm. Det borde ju allt annat lika nu när inflationen går upp, mm. slå ganska hårt mot marginalen. Mm. Mm. Men har man hela det ekosystemet löst för en mm. liksom, windmark, så mm. borde inte det vara ett lika stort issue. Precis. Och i Winmarks fall, i och med att de, de får ju in eh, alltså avgifter bara... De, de står ju inte för någon, för, för någon lagerrisk, till exempel. och Och så vidare. Och det är klart, Butikerna har ju den lagerrisken men samtidigt så är Winmark väldigt, väldigt duktiga på att säga ja, men vart... Butikerna kan få etablera sig om det finns en likadan butik i närheten. Då, då går det inte att öppna den butiken just där. Ah. Utan man, är, man är väldigt konservativ på det sättet. Var någonstans butikerna får etablera sig. just det, Och Även här såg det ut som att de har också haft en stark kursutveckling senast. Mm. De har väl varit börsnoterade i minst 15 år, ser det ut som. Mm. Och... Mm, den har gått bra. Ja, gått liksom väldigt bra över tiden. Mm. Mm. Vad, vad finns det för risker i ett sånt bolag? Finns det någon risk ni hittar? Eller liksom, Vad är det ni håller lite extra koll på? Ja, men Det här är ju ett bolag som inte... Eh, det är egentligen ingen analytiker som följer det här bolaget. När vi har investerat i det här bolaget så har vi ju läst på utifrån eh, all information som vi har fått reda på på uh, Winmark. Eh, träffat ledningen och så vidare. Eh, men det betyder ju att när, när bolaget kommer med en eh, resultatrapport, till exempel då är det ingen som, som berättar vad det faktiskt står i den och kan läsa mellan raderna om det är någonting yes. som ser lite konstigt ut. Och så vidare. Så att eh, även om, om aktiegrafen över tid har varit väldigt bra så, så kan det ju gå ner ganska mycket på en rapport ja. som kanske optiskt eller, eller är dålig. Ja. Ehm, och att man då behöver ha kanske lite is i magen för att fortsätta att tro och kolla att, att det är som man, som man tänker framöver. Och att man sen då förhoppningsvis då ser att, att aktien kommer tillbaka. Ja. Men ehm, man, man måste se den långsiktiga trenden snarare ja. än att titta... Liksom Men man måste ju hålla koll dag. på att, att försäljningen fortsätter ja. att öka mm. och att det öppnas nya butiker i hela tiden. Så vi har koll på hur många butiker... Det är en, en ja, det, är det. det är en bra påminnelse, det här med volatiliteten. Generellt sett, mm. liksom, små och ni alltså, mm. Oavsett om det är amerikanska eller svenska mm. småbolag så är ju volatiliteten högre. Mm. Och det här, Trots att det är en stark kursutveckling över de senaste tio åren så är det bara ett market cap på 700 mil, miljoner. Ja, och liksom. den, är lite, den är ganska illikvid också. Det finns ja. en stor ägare i bolaget, en av grundarna, ja. kvar. Okay. Ja. Mm. Mm. Men Hur många butiker öppnar man per år? Man finns i alla delstater? Sådär, typ, ja. Eller? Ja. Eller, alla delstater vet jag inte. om. Man, man finns ju eh... man finns över hela USA. Ja. Men, okay, ja. så I dagsläget har de väl knappt 1 300 butiker. Ja. Mm. Och man öppnar, nu är det ju lite annorlunda, i och med att man inte öppnar någonting under corona. Men I år så förväntas man att man ska öppna 40. Ja. Men eh, runt omkring 20–30 eh, butiker per år, ungefär. Ah, okay. ja. Intressant. Det här är ju primärt amerikans det är amerikanska bolag med primärt försäljning i USA. Mm. Alltså, de flesta bolagen ni äger, är det mycket försäljning i USA? eller kan det vara global det det. försäljning? Vi har, vi har bolag som är globala marknadsledare också. Ja. Men majoriteten är ju, det är ju främst i USA, ja, ja. och också Kanada. då kan det vara. Ja, men Det är klart. Mm. Det är rätt ja. lätt för dem att handla med varandra. Ja. I USA och Kanada. Men Kanada. Det blir ju naturligt så. Det, är en... det finns ju svenska bolag som är globala, men mm. mycket svenska bolag säljer mm. i Sverige. Ja. Mm. Det är en amerikansk small och micro cap-fond ja. av en anledning. Ja. <laughs> Har vi mer case, något mer spännande bolag? som ni kan dela med er om? Uh, US physical, kanske? Ja, det eller... kan vi ta. Ja. Är det fysioterapi? Eller vad Exakt. Är det? Ja. De är en av de största sjukgymnastikföretagen okay. i USA. Och det, är, det är en väldigt fragmenterad marknad. Så det är ingen av de stora spelarna som har speciellt hög marknadsandel. Ah, ja. och, och US Fiscal har, bara för att sätta allting i relation, de har 600 kliniker och det finns uppemot 40 000 i USA. Ja. Marknaden växer kanske 5–6 per år. Eh, och om man tittar på marknadstillväxten så beror ju det på att den amerikanska befolkningen eh, åldras. Eh, och det är eh, en, en överviktig eh, befolkning, alltså man, ja, blir, ja, man blir större. Men också väldigt aktiv. Alltså det är ju också mycket väldigt sportskador. Exakt. Ja. Ah, okay. ja. och jag såg framför mig också att det är mycket... Man... I dag i västvärlden har en ganska sedentary lifestyle. Ja, det, och ja. och det borde också bidra. till ja. Ja. Ju, mer, och man behöver ju, alltså, ju äldre man blir, och kanske större, eller om man då sportar och så vidare... Vi behöver hjälp med knäskador och leder och så vidare. Och Det har ju också under de senaste åren varit en debatt om ja, vad opioider gör med folk. Så Tidigare kanske läkare har skrivit ut verktabletter- snarare än att skriva ut Ehm, fysioterapi ehm, till folk. Och Det är ju mycket bättre att, att om det går att träna upp sin skada eller där man har ont snarare än att, att dämpa den med någonting som du kan bli beroende av sen. Ja. Och Den trenden ser ut att fortsätta. att det är fler, och fler som det mer liksom. naturlig ja. återhämtningsprocess. Ja. Och sen så ses det ju, alltså Sjukgymnastik ses ju som ett, komplement eller som ett alternativ till operationer också. Ja. Mm. Och I US Physicals fall, så dels då, som vi pratat om... Det är en underliggande strukturell tillväxt på marknaden. Men som Jessica sa, så är det en väldigt fragmenterad marknad. Så US Physical har ju väldigt starka kassaflöden, stark balansräkning och kan då även köpa upp andra kliniker. Det. Mm. Eh, och det som är bra med det här... Det är att för Man vill ju behålla den här entreprenöriella känslan i bolaget att man faktiskt jobbar för att bolaget ska bli bättre framöver. Så att, eh, de kliniker som de köper upp låter de eh, grundarna få ha kvar eller de vill att de ska ha kvar ägarandel i bolaget, så kanske runt 25–30 eh, de som, de som äger de här bolagen kan fortfarande få jobba med det de tycker är roligt det vill säga fysioterapi, medan US physical tar över den administrativa biten. Allt det där tråkiga som man gör runt omkring. Ja. Och på så sätt då kan man ta ut lite kostnader och så vidare samtidigt som man, som man kan få lite mer marknad. Och de här klinikerna, det är inte liksom en uh, one person-klinik, liksom, utan det... Det kan ju vara några. Det kan det vara. Klinikerna får behålla sina namn också. Okay. Ja. Ja. Och så här då, det, är, det är ett case förvärvsdrivet, alltså att det är förvärvsdrivet? Nej, det är både och. Okay. Ja. Vär, växer ja. Organiskt, ja. Också. Och organiskt och via förvärv. Sen har de också ytterligare en del som växer väldigt snabbt, som är 10 i dagsläget. Och det är att förhindra arbetsplatsskador. Och om de inträffar, se till att folk kommer tillbaka till arbete. så fort som ja. Som har företag direkt som kunder, ja. och den växer väldigt snabbt. den Den senaste året har det växt runt 40 ja. Och Det här är ju absolut inte tekniktungt för fem öre. Det är, det är liksom lokala fysioterapeuter ja. som ja. man köper upp äger och mm. Kunden går dit och får sin eh, liksom, mm. sjukgymnastik. Är det en risk? Jag bara så här, Det finns ju ett svenskt bolag, Fizzy som gör någon, en mjukvarutjänst för det där. Det måste finnas andra liknande leverantörer. Märker man någon skillnad? Liksom, teknologin Att den konkurrerar? Eller? Och, ja, absolut. Eh, det finns ju även i USA, och det är ju en stor konkurrens i och med att som sagt, det är en väldigt fragmenterad marknad. Eh, så att, det återstår väl att se om, om tekniken tar överhand. Jag tror personligen inte det. Jag har själv haft problem med mina knän. Och Många gånger så vill du gärna ha hjälp av sjukgymnasten. Eh, att man får träna ihop, att de får se hur det ser ut, Jag vet inte känna på knät. eller vad det nu är. Liksom. Ja, ja. Trycka och eh. se vart det faktiskt gör ont. Ja. och Än så länge så ser vi inte det i tillväxttalen eh, hos US physical. Just det. Men det finns inte någon... Eh... Alltså någon, någon ambition från bolagets sida att, så att, säga, att hitta den vinkeln och vertikalen också? Att så här, ut med till. Utan de, de gör det här väl. De alltså, just ansinna, nu är det liksom... så, men det är klart att alltså, de har ju startat den här arbetsplatsskadedelen bara för några år sedan, så det är klart att, att de kan ju börja titta på sånt också, men inte just nu. Och igen, i och med att det är, alltså, entreprenöriellt, mm. de kommer ju inte stanna kvar och hoppas på att världen förändrar sig till hur de ser ut, utan de kommer ju hela tiden eh, försöka följa med utvecklingen och växa så mycket som möjligt utifrån ja, hur det ser ut. Hur, hur många såna här sjukgymnaststugor eh, köper de per år? Liksom. Mm. De är 600 i dagsläget, och det finns 40 000. Mm. Finns ja, jag vet inte hur många det är per år. Den är ju förvärvsdriven, mm. att de faktiskt köper. Det är ett gäng, mm. av det, men det är ganska mycket organiskt. Fokus. Ja, det är, både, alltså det är både att de startar egna kliniker förvärvar ah, okay. kliniker. Ja. Ja. Men det finns ett, ett liksom brand som de använder också? Ja. Just det. Mm. Den är spännande. Den, men man måste ju ha påverkats ganska kraftigt under covid också? Ja, ja fast det kom, de kom tillbaka ganska fort. De, alltså försäljningen de... föll ju så klart. Ja. Men de är, ju redan, de är ju tillbaka på nivåer innan pandemin. Och De var väldigt faktiskt överraskande duktiga på att ta ut kostnader och verkligen se till att låta den verksamheten som de hade eh, klara sig genom krisen. Ja. Um, och jag tror Det tog även marknaden lite på sängen att de, att de klarade sig så pass bra. Ja. Mm. jag tänker Det ligger ju latent. Alltså, kunderna som har sina åkommor alltså då... De försvinner inte bara för att det är en pandemi. Utan de ligger ju där och knäna ska fixas. även efter pandemin. Ja. Det är nu man behöver jobba i man Finns det den liksom, optionen i det att det är en ganska stor liksom, vad ska man säga, vårdskuld, fast på sidan. Att man kan jobba ikapp extra, eller är man rätt i vet... kapp extra? Jag vet inte om det är lika tydligt Nej. som i andra hälsovårdsbolag direkt. Um... Och det är, ingenting, det är klart att de sa att, att när det var stängt så var det folk som ville komma och så vidare. Men jag kan inte säga att, att, eh, att vi ser en stor, en, en stor ansamling som inte har, har fått gå dit nu, som kommer nu nej, nej. direkt. Det, det är spännande. Har ni... Än så länge är de här bolagen är ju ganska teknikotunga. Liksom, har ni några... Väldigt, liksom... Fast Kinsey är väldigt okay, eh, fokuserad mm, Det är sant. Mm. Det är väldigt sant. Mm. Och, och hur ser liksom fördelningen ut i fonden? Är det, om, man då, om man delar upp världen i den liksom digitala och den analoga världen? Jag vet inte om man mm. tänker så egentligen. Men... Vi tänker nog kanske inte så. Nej. Nej. Vi har ju mjukvar mjukvarubolag. Bolag också. Ja. Ja. Men man ska inte glömma att det finns en fysisk värld. och och där kan man tjäna pengar tjäna Det finns jättemånga fina affärsmodeller. Ja. Ja, alltså, varför Jag säger det, för att det är, i alla fall, jag upplever att många svenska investerare mm. eh, jag gillar mjukvarubolag. Mm. Man, mm. man ser liksom tillväxtmöjligheterna. Men därefter kommer det också ganska höga värderingar. Mm. Den fysiska, fysiska världen, fysiskt fungerande affärsmodeller mm. kan vara minst lika bra och kan ofta handlas till lite lägre värderingar. Så är det. Mm. Mm. Hur, hur värderingsstyrda är ni? Hur viktigt är det liksom, p-talsmässigt? Direktavkastningar och sånt där? Är det... det är ju en del av, av den alltså beslutet huruvida man ska ja. köpa in ett bolag eller inte. Men så är det absolut viktigaste är att bolaget har en story. Men sen kan ju det bolaget ändå vara för högt värderat. Men vi brukar väl ändå göra analysen om vi gillar ett bolag. Och så Om vi tycker att det är för dyrt just nu, så har vi det på, på koll. Liksom. Ja, ja. Och, all, och, all, oh, oh, nej. och allt är ju relation till... Om ett bolag växer mm. mycket snabbare, då, är det klart att då kommer det att vara en högre värdering. Ja. Uh, och då tar man ju in i, i sin, sin analys. Ja, det kan vara rättfärdigat att betala lite mer. Ja. ja, självklart. Och sen Om det är ett bolag som vi redan äger i fonden, ja. då kan man ju minska vikten lite om man tycker att, att det är för dyrt. men man ändå vill fortsätta äga det över lång sikt. Ja, Eller tvärtom, man kan mm. öka något mm. som man tycker att värderingen har blivit ja, för låg Ja. Väldigt mycket sunt förnuft. Ja. Väldigt, liksom, eh, ni tänker långsiktigt, det är ägarstyrt. Eh, det ska inte bara vara siffror, det ska vara siffror men det ska också vara en story. Mm. Vart ska den här tillväxten ta vägen? Och eh, det låter som att ni gillar bolag som funkar. De har funkat igår och de kommer funka imorgon. Ja, och gärna bli ännu bättre. Och bli ja. ännu ja. större och bättre. <laughs> bara. Ja. Jessica och Linn, stort tack för att ni kom hit till Sparpodden. Ja, tack, Delade lite schyssta tack. aktietips. Tack, tack. Och Till er som har lyssnat, jag är övertygad om att ni har fått med er lite tankar och idéer på hur dels ni då liksom letar efter aktier, men också några konkreta bolag. Och Ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Tack för att ni har lyssnat. Hej då!